Sveriges Riksradio P3. Sommartoppen. Publiken och en mentometer någonstans i Sverige väljer veckans populäraste låt. Presentatörer Lotta Bromé och Anders Lundin. Torkar, spettor och torkar, vänner och kamrater framför radioapparater och alla som slöar. Sommartoppen sänder ifrån främmande och öar. Vi är åter ute och åker i etern och till ryggalagt den ena efter andra hissnande sjökilometern. Sen förra veckan då vi var i Skelle F1AO. Tack Lasse Långenlotten och ni andra för glada dagar, nära döden upplevelser och nära livet på allmän mark. Och tack för våfflor och hjortron och alla myggbulor som är som bergskedjor på kropparna. Det var jättekul, tack snar. Ja, men nu är våtdräkterna av och de nautiska sjökilometrarna de har fört oss utanför Sveriges gränser. Vi befinner oss i en kärnvapenfri zon där värnpliktstvång inte existerar. Vi är i ett fredens rike, men trots nu vatten och alla sjömil så befinner vi oss på land. Ja, till och med på land. Ja, när vi nu går i luften. Det är det konstiga alltså. När vi nu går i luften, då är klockan som vanligt 15.02 i luften alltså. Men här på marken så är klockan faktiskt någonting helt annat. Ja, det är väldigt, alltså, ja. Vi har alltså inte bara kastat oss in i ett främmande land, utan även i en främmande tid. Ålandsbåten var redan tidsmaskinen. Och Åland ligger ju nämligen en timme före oss i Sverige, vilket borde innebära att alla här vet om fotbollsresultat, travresultat och bingorader i förväg. Det är ju jättefuskigt, det där borde man göra någonting åt, tycker vän av ordning. Jag tycker till och med vänner av ordning faktiskt. Hur som helst, här står vi bortom tid och rum i Badhusparken i Mariehamn. Och vad vore väl egentligen mer på sin plats än att låta de här självständiga, vackra och stolta ålänningarna nu unisont få göra sina röster hörda. Ja, vi är så förvirrade, så lika bra att ni tar över. Ja. Är ni med? Ja! Och klart ni är. En, två, tre, och... Fantastiskt. Jag har hört nästan alla kategorier, allting inräknat. Vilken talang, tack snälla ålänningar. Tack Maria Hambo, tack för hjälpen. För vi är hjälplösa, förvirrade. Vi vet knappt vad vi är. Det är inte bara tiden som vi har tappat grepp om, utan vi är även rumsligt förvirrade. Ja, det är vi, jag begriper ingenting. Jag är lost, jag vet inte vad jag är. Alltså, vi i Sverige har ju i långliga tider varit fullt och fast övertygade om att missionären Anskar år 829 for till svearnas huvudstad Birka på Björkö i Mälaren i Sverige. Och därifrån inledde kristnandet av oss svenskar. Men ju mer jag läser på om Åland, desto fler forskare stöter jag på som entydigt och övertygat framlägger samstämmiga bevis för att Anskar i själva verket tog båten hit till Åland, eftersom Birka låg här. Alltså, alltså de svenskarna kristna i själva verket var ålänningar. Det är ju alldeles hisnande det här alltså. Om Birka låg här på Åland, vad är det då arkeologerna gräver ut på Björkö i Mälaren? Det måste ju vara Mariehamn. Om det är Mariehamn så måste det ju vara det svenska fastlandet som är Åland, och Åland som är Sverige och tvärtom. Alltså, nej, jag fattar, det här är väldigt rörigt. Jag vet inte hur vi ska få rättsida på det här. Ska vi liksom vända på Ålandsbåtarna så att nästa båt från Åland går till Åland istället för att gå till Stockholm? Lite istället den båt som går från Stockholm går tillbaka till. Eller är det lättare om vi flyttar Globen, Kungliga slottet och Kaknästornet hit från Åland? Och i så fall med vilken båt? Jag vet inte hur vi ska göra. Det här är ju oerhört knep. Jag vet inte ens vad klockan är. Lotta någonstans, hon är också... Lotta! Ja. Det här är väldigt förvirrande. Är det? Ja. Jag har ramlat ner från scenen, Anders. Ser du? Ja då. Kan du inte ramla upp igen? Ska jag ramla upp nu? Vart ska jag ramla då? Du vet ju inte ens vart vi är någonstans. Nej, Anders. Inte, var är klockan? Nej. Ja, jag sticker, hej. Jag sitter där med någon riktig ålänning, är det inte så? Ja. Ja, du är född här. Ja. Och heter vad för någonting? Per-Erik Söderlund. Hur märker man på dig, Per-Erik, att du är en äkta ålänning? Ja, jag bor här. Du bor här, ja. Ja. Har ni speciella fester och sånt som ålänningarna, när ni är så traditionsenliga som ni är och nationalistiska? Ja, de brukar ha fester här ibland. Ni har fester här ibland, ja. Är de vilda? Går det vilt till? Ja, ibland så. Vad händer då? Ja, festar och dricker ibland. Man gör det, ja. Ja, det är lite känt för det egentligen, Åland, är det inte? Ja. Jo. Ja.
Ja, de har ju traditioner här, Anders. Redan vikingarna på sin tid festade och drack. Ungefär som Robin Hood i sin skog. Och apropå Robin Hood så har vi en etta som härstammar från den filmen som går just nu. Ja, det kanske har blivit dags att ta itu med låtarna som tampas på dagens sommartopp. Det tycker jag. Rakt upp från ingenstams klättrade Bryan Adams. Bryan Adams alltså. In på en färsk och fin och fräsch första plats förra veckan i Skellefteå. Everything I do it for you. Låt nummer 1.